Norwegian är det flygbolag med minst bränsleförbrukning bland alla flygbolag som flyger mellan Europa och USA. Det visar siffror från oberoende amerikanska organisationen ICCT. Som pilot är man väldigt stolt över att vara del av den flygbolag som släpper ut absolut minst utsläpp, som har den lägsta bränsleförbrukningen över Atlanten. Norwegian har en av världens yngsta och mest moderna flygplansflottor med en genomsnittsålder på 3,7 år. Tack vare den unga flottan hamnar Norwegian i topp och långt före konkurrenterna i ICCTs undersökning. I think it's fantastic that Norwegian has such a commitment to sustainability. We innately want to travel the world. It's our natural tendencies to want to explore and to connect with the world around us. I don't think anyone's ever going to stop traveling. We have a responsibility to innovate within the industry and make sure that our systems like a flight across the Atlantic are fuel efficient. The Norwegian brand here has gotten great recognitions over the last few years. It's a brand name that they know now, and when they can also say that it's sustainable at low cost, it's a double whammy, it's a win-win. Norwegian flyger med fulla plan och passagerarna kan flyga direkt till flera städer i USA för att undvika mellanlandningar. Norwegians nya flygplan har modern teknik som leder till ännu lägre bränsleförbrukning. Det bästa ett flygbolag kan göra det är att investera i nya flygplan. Och det är precis vad Norwegian gör. Vi har en genomsnittlig ålder på 3,7 år. Och det är bränsleeffektiva flygplan jämfört med mycket äldre flygplan. Jag tror att passagerarna är väldigt miljömedvetna och medvetna generellt sett idag. Och jag hoppas att det är många som medvetet gör ett val att flyga med Norwegian på grund av våra bränsleeffektiva flygplan.